Kom igen då. Han tar den. Han satsar den. Och mål! Mitt golv får ett sånt knulljud som bara... Ja, du har en livmoder. Som jag inte riktigt vet. Okej, nej, men så här är det. För väldigt, väldigt länge sedan. Noterar väldigt, väldigt länge sedan. För det här var länge sedan. Då skrev jag till Fyndik och frågade om de kunde skicka lite så här. Kan du vara stilla eller? Lite så här träningsgrejer. Ni bara, aha, okej. Sen när började du träna det? Det har jag inte gjort heller, så det kan vara lugn. Då skulle jag göra en video när jag testade dem typ. Alltså så här, testa och träna. Varför ser det ut som att jag står och kissar? Jag bara... Men i och med att jag inte har haft städat rum så har det inte gått. Men om ni följer min snapstory, vilket ni borde göra, för då får ni reda på allting. Allt om mig. Till och med ljudet när jag kissar. Nej, så betalade jag min mamma pengar för att städa mitt rum. Hon gjorde det på 1,5 dag, jag gjorde det på flera månader. Hon mötte en silverfisk, jag mötte skitmånga och jag höll på att dö. Men ja, livet är orättvist. Men i alla fall, nu har jag städat rum så tycker jag göra den här videon. Men jag vet inte vad jag tänkte med när jag skrev till dem. Alltså, no offense, men jag vet inte... vad jag ska göra. Det var min idé, så don't blame dem. Det var jag som tänkte, åh, fan vad rolig video, men vad fan ska jag göra? Nej, jag har 4 träningsgrejer. Om jag ska testa, då ska ni först se och titta på. Och när denna videon är slut så, boom! Har jag inte detta kvar längre? Så att vi kör. Först jag fick i denna bollen och den är askul. Jag tycker inte den är en träningsgrej, jag tycker det är en leksak. Ska sänka ner er. Och jag vet inte vad man ska göra. Jag tänkte att det är inte jag som fiser om ni hör någonting. För det är denna som liksom mitt skinn dras mot den. Då blir det sån, en sån connection ni vet. Så ni inte tror att jag sitter här och är dålig i magen och bara. Alltså jag vet inte riktigt vad man ska göra. Men alltså jag tycker mer den är kul att leka med. Sen så är den ju till för träning egentligen. Jag har mens idag. Det kanske ska vara någon balansgrej. Alltså nu gissar bara jag. Jag kan googla upp detta sen. Men jag kan tänka mig att det kan vara så här. Man ska hålla. Alltså förlåt om jag har hår på fötterna, men det är inte mitt fothår utan det är mitt hår från mitt huvud som är överallt i mitt rum. Jag tänker mig att det ska vara så här. Om man nu är dyrkad sånt, men jag gillar att göra detta. Eller så är det så här för man ska träna balansen. Den här är asbra till detta. Gör det bättre själv, säger jag bara. Okej! Okej! Ska vi starta upp någon övning, ska vi se. Kanske yoga. Svitt blir man i alla fall. Ja då. Ja! Alltså du! Tryck på det jag trycker på, inte något jävla annat! Okej, okay, I find it. Testa den första då. Det var inte svårt. Det var jävligt roligt. Den här då. Vänta. Ser ni in i mitt rövhåll nu? Det gör ni inte, lägg av. Ska man ha den på ryggen mot en vägg, men jag har ingen vägg. Så vi kör så här. Åh! Oh! We've been doing a squat, säger jag bara. Så ska man göra flygplanet på den. Så som jag gjorde innan, fast jag for iväg. Fast det går inte. Krina, man ska göra så här. Med en hand. Det går ju inte, för man rullar ju för fan bara iväg. Och den här bollen är det bästa som har hänt med den. Det är skitrolig. Klarar jag det? Ja, det gjorde jag. Bära den upp och ner så här. Nej, det kan man inte göra. Den väger ingenting. Jag ska göra så här. Nej, nej. Fitta. Så ska man göra så här. Vänta, inte så. Armhövningar. Alltså, jag är inte bra på de fysiska delarna. Och camel toe deluxe. Heaven. Hello, God. Sen. Ja, då. Det är de jag hittar, så vet inte jag. Vad? Jag behöver chokladpaus, okej? Okay? Okej, okay, nu ska den bollen gå då. Nej, jag ska den inte. Okej. Okay. Sen var detta. Det är ett frostparaply, höll jag på att säga. Det är det inte, det är ett... vad fan heter det? Right round band. Upprepp. Frost. Frost! Okej. Okay.
finns också såna här, alltså som är till för träning, men jag vill ju ha ett snyggt. Och då tar man ju såklart frost. Nu vet inte jag om jag kan hoppa här inne för att, ja, den här är vägen, den är jävla snoppen. Hur gör man? Är det fram? Alltså driver de med mig, det här kan alla. Alltså no offense om ni inte kan det, men... Men vilket håll ska man fucking snurra åt? Fastna mitt jävla hår. Ska man behöva göra så här eller? Nu ska du fan inte fastna. Ring inte mig nu mamma. Jag är ju på gång, ring mig inte. Vad är det? Jag gör en video, det är därför det låter. Det är inte meningen. Vad fan är det som låter taket? Man bara, mamma, that's not my fault att jag har det tredje våningen i rummet. Man måste ha kapuchon på sig, annars funkar det inte. Okej? Okay? Det här är en kapuchon. Vissa saker är sån här, va? Vet inte vad fan det ser ut som. Kanske den som ska hålla brösten på plats. Nej, det var kul. Jag tror att detta är sån här. Och så då tränar man de här... scenerna heter det väl. Blygläppar! Nej, jag skojar. Men det känns som att dra sönder. Jag måste söka upp vad det är. Jag tror det är ett träningsband, men jag är inte säker. Det borde ju vara det. Det är ett band och det är träning. Eller hur, Elsa? Ja, då var hon, säger jag. Och jag har aldrig tänkt på att du är diamant och håret. Har du det, gumman? Har hon det, va? Så ursäkta om jag har Camelton nu, men alltså jag har en jättestor binda på mig och en tampong och det... Så som Mr. Grey när jag gjorde det, jag bara... Come on Anastasia, come on! Det hette fan träningsbanden, oh my god, I'm so smart! Yes I am! Skön ställning, hörru! Så de övningarna jag ser så måste man sätta fast det någonstans och då har inte jag tid med det. Jag har liksom inte tid med det. Och sen ska man kunna göra så här också, men... Nej alltså, kom och spräcka den! Ska jag ta av tröjan? Nej, det ska jag inte. Nej, det ska jag inte. Kolla, jag har fosterhuset bara. Magi! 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 Magic Mike! Yeah! Vad fan vill du? Okej, så här så tränar du högerarmen antagligen. Du måste göra det på vänster också, annars får du kanske världens största muskelarm. Och inte på andra handen. Då kommer det se ut så här. Vill du det? Nej, vill du inte. Kan man också, om vi lägger oss här borta nu då, kan man också lägga oss här på benen. Så övar du på benen. Oj. Ja då! Öppet hus! Nej men gud. Jävla ho! Det var det väl alltid att slänga i benen. Det får man vara. Nej alltså jag hittar ingen övning till denna. Jag har ingen aning faktiskt. Jag försökte. Och klar paus. Det här är en tyngd. Det står 8 kilo så jag antar att det är 7 kilo då. Nej det är 8. Och den är jättetung. Och det här är som det ser ut. Det är en tyngd. Så... Ja, hejdå! Skoja! Jag ska väl testa den också. Men jag antar att du kanske vill ha en nice röv. Eller nice ben. Eller nice, nice, nice. Åh fan vad jag är stark. Jag tror det är en skottelig skottgrej. Eller? Ja, om du är biffig kan du väl bara... Oh yeah! Fy fan, jag trodde verkligen jag skulle tappa dem till honom där. Och hade jag gjort det, då blev det synd mer. Jag vill testa att göra en skott. Vill ni se min röv medan jag gör en skott? Ja då. Jag kan inte göra squats. Det känns inte rätt det här. Eller så ska du så här. Och så ska du... Inte. Skit i det då! Eller, om du vill stärka dina fötter så de ser ut som mina. Så här. Måste jag göra samma sak på vänster hand för plik. Är det bara jag som är sån? Jag måste göra samma sak på höger hand som jag gjorde med vänster hand. Ni vet, okej. Okay. Måste bli jämnt. Och fan vad anförd jag är, men jag bara... Fan, det kliar på pussin. Ja! Fy fan, jag kommer att kasta den på kameran och så spricker hon glas. Fy fan, vad kul. Vilken rolig effekt. Men vad säger ni? Det här var väl det? Alltså, jag vet inte. Det är inte lätt när man är blondin, kan jag då säga. Alltså, det är svårt att försöka komma på vad allt är. Ju. Ja, det sitter säkert någon liten filur, bodybuilder eller vad det nu är. Och bara, nej, men vad gör du? Men i så fall kan ju du skriva vad jag ska göra med dessa, för jag hittar ingenting. Nej, det gör jag inte. Men alltså att det var väl detta. Jag länkar produkterna nere i där allt jävla skit står helt enkelt. Så får jag hoppas att de är kvar, för det var ju länge sedan jag fick hem dessa för att jag är så jävla lat om gjort videon här. Ja, det är jag. Sorry för det. Det finns ju annat som liknar detta och de har massa andra träningsgrejer också, men jag tyckte dessa verkar intressantast. Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag, min kärnodava. Fy fan vad kul. Alltså den här bollen är det bästa. Alltså ni måste köpa en sån här. Det är det bästa som har hänt mig. Jag slapp allt. Innan vi avslutar, vi ska se om min mage gick bort. Men kolla, den är bort!
Nej, jag skojar. It's kvar. Och du fick ingen mat. Hej, du fick ingen mat. Hej. Du fick ingen mat, säg hej. Du fick ingen mat för du ska banta. I alla fall hoppas ni tyckte videon var jätterolig. Och att vi ses nästa. Puss, hej då, en stads mot att ni och sa. One.